Yo, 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 what's up, peoples? What's up, what's up, what's up, what's up? Och välkomna tillbaka! Så det, jag är på Falcon Squad nu. Och jag har gjort ettan, tvåan. Och det har jag gjort med 3 stjärnor. Och det är på mode normalt. Så nu kör vi level 3. Ettan är klar, tvåan är klar, så nu är vi på trean. Jag tror inte jag kan uppgradera något här, men ja, vi får se senare. Det känns lite onödigt att göra det nu. Här är lite coolt, men jag har inga sådana vapen eller något sånt, utan jag har bara denna här. Den är helt okej. Okay. Jag kan uppgradera denna, men jag tänker att det är så low level ändå, så prova ändå. Så kör vi. Level 3 normal. Falcon Squad. Okej, okay, då kör vi. Det där vapnet var jävligt coolt faktiskt. Extra vapnet där. Det här är riktigt häftigt faktiskt. Det är lite som back in the days. Bara de skjuta lite mer här nu. De här, i början så var det inte mycket. Wow! Slut om då kan man. Nej, de andra. Den där i mitten skjuter. Men inte dem. Okay. Wow, vad gör du? Håll dig undan. Den där skjuter, den gillar. Wow. Det kommer fler. Oj. Jag sa det, det blir nog svårare och svårare nu. Men jag har fått 2 sådana level up. Det är säkert boss på väg. Wow. Helt okej än så länge. Men det känns lite svårare nu. Gör det. Det är inte konstigt. Det är ju högre level så att. Boss. Okej, vi tar den där. Extra vapnet. Oj. Kom igen. Okej, håll undan. Yeah! Tre stjärnor med! Så var det med det, ja. Level 3 på normal nivå avklarat. Jajamän, det gör det. Så tack för denna gången. And see you later, people. Bye.